det ni sa? Vad var det där då? Vad det? Vad var det för något? Ja, inte vet jag. Kom inte med så här dumma intervjuer nu. Cool. Ja. Det där var en försmak på Nisse P på TV. Ja. Där går den nu då? Berätta nu. Den här gången kan du säga det. 26-27 november 2010. I ett folkets hus nära dig. Ja, tack ska ni ha.